Mm. Hej killar! Mm. Njuter ni av utsikten? Okej, ska ni tävla uppe i bergen? Men det ser väldigt farligt ut. Okej, förbered er och lycka till båda två. Klara, färdiga, kör! Gör inte så, Marty. Det är inte ett schysst sätt att vinna på. Mo, du kommer att skada dig. Sluta, killar. Marty, akta dig. Kära någon. Jag såg ju att det var en farlig väg. Var inte så självsäker, Marty. Är du okej, Marty? Du ser inte så bra ut. Du behöver hjälp. Mo, se efter Marty. Maverick vet vad som behövs göras. Hej Maverick, du ser ut som en riktig pirat. Vad tittar du på? Kanon, utsikten är fantastisk här uppifrån. Maverick, du måste köra ner. Någon behöver dig. Du vet vad du ska göra. Hej Miranda, vad gör du? Dekorerar du staden? Marty och Mo tävlade upp i bergen och Marty råkade ut för en olycka. Han är skadad. Kan du ta med dig din medicin och hjälpa honom? Tack Miranda, vi åker upp för berget. Känner du för att klättra upp där, Miranda? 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 Var är du? Maverick, vi kanske ska vila lite. Okej. Men vi kan inte stanna för länge. Marty behöver vår hjälp. Okej, nu kör vi. Kom igen Marty. Här kommer Maverick och Miranda. Maverick, kan du hämta den speciella sprayen i Mirandas lastutrymme och reparera Martys puckliga motorhuv? Blunda, Marty. Miranda ska spraya dig. Använd sprayen på bucklorna också. Det kommer att funka. Fantastiskt.
Det verkar som att du fortfarande har feber, Marty. Miranda, har du något mer? Snyggt jobbat, Miranda. Hur känns det, Marty? Vilken lättnad. Tack för målningen, Miranda. Den hjälper verkligen. Okej, killar. Redo? Kör! Hej killar! Är ni upprymda inför VM? Ska ni starta en turnering här i Monsterstaden? Det är en kanonbra idé! Jag är säker på att Milo och Mitch kan hjälpa till. De älskar att se på fotboll. Hej killar, kan ni hjälpa till med en sak? Maverick vill bygga en fotbollsplan. Så att Monsterstaden kan ha sitt eget VM. Vill ni vara med? Ni har rätt. Det ser ut som det perfekta stället att spela match på. Okej, vi ska spela 3 matcher. Maverick ska spela mot Malcolm. Och Mike ska spela mot Max. Och vinnarna möter varandra. Är ni redo? Maverick vinner den här matchen. Det verkar som att Max vann den här. Maverick, Max, ni två möts i finalen.
Mycket imponerande, Maverick. Du vinner hela turneringen. Snyggt jobbat idag, killar. Hade ni roligt? Ingenting är roligare än att utöva sport med sina vänner. Hej då! Ha det så bra! Hej killar! Det här är en läskig plats att kampa på, inte sant? Så Marty och Mia slår vad om att ni kommer att vara för rädda för att kampa här i natt. Ja, det är ganska mörkt. Är ni inte ens lite rädda? Milo är alltså lite rädd, Mitch, men inte du. Då vinner du nog vadet. Vad var det? Såg någon där? Var det än var så är det borta. Vi borde nog kalla på Maverick för att få hjälp. Snyggt hopp, Maverick! Ledsen att störa dig, Maverick. Men Mo, Milo och Mitch behöver din hjälp. Det är de som kommer nu. Maverick vill att du hjälper honom att fånga ett spöke, Mike. Maverick och Mike är här för att hjälpa till, killar. Det är förmodligen bara vinden. Såg någon det där? Vi kanske bara inbillar oss. Du har rätt, Maverick. Det måste finnas en förklaring till det här.
Vad letar ni efter, killar? Badabau. Tror ni att någon skojar med er? Det är Mia! Blue Bagu! Du lurade verkligen alla, Mia! Mia, du säger att du kom hit själv. Hur kan det komma sig? Det är Marty. Hej, hej. Det finns en läxa att lära sig här, killar. Det är okej att erkänna att man är rädd för något. Ännu ett mysterium löst, Maverick. Tack för hjälpen. Du också, Mike. Vi ses nästa gång, allihopa. Hej Mike, hej Mo. Wow, det kommer att bli en jättestor snögubbe. Snyggt jobbat Mo. Uh-oh. Kära någon. Kör. Akta er. Mo. Jösses. Mo har frusit fast. Vad ska vi göra? Bra tänkt. Maverick kan rädda honom. Maverick, kom snabbt. Det här är ett nödläge. Kom igen. Mo halkade och ramlade i floden. Vad ska vi göra? Bra idé. Jag hoppas att de kan hjälpa oss. Vi behöver hjälp. Snabbt. Har ni en rivningskula? Okej, ingen tid att förlora. Följ efter Maverick. Titta Mike, Maverick är här. Och han har tagit med sig hjälp. Mike har rätt. Vi måste få upp Mo ur vattnet. Kan ni få upp honom? Använd kranen. Så där ja. Ni klarar det.
Oh-oh, strömmen drar iväg honom. Dra! Snyggt jobbat, killar. Ni gjorde det. Jösses, han är helt stelfrusen. Är du okej, Mo? Kall, va? Ja, det kan jag tro. Du har rätt, Maverick. Miranda kommer att kunna hjälpa till. Vänta lite. Miranda, du har en patient som behöver din hjälp. Har du några varmvattenflaskor? Kanon! Nu kör vi! Jo! Er snögubbe är jättefin! Det var snällt av er att hjälpa till, Milo och Mitch. Jag är så glad att Mirandas varmvattenflaskor och varma choklad värmde upp dig, Mo. Snyggt lagarbete allihopa. Njut av snön. Vi ses nästa gång, hörni. Yo!